5, 4, 3, Det luktar 2, gott. 1. Bättre min parfym. Vi kör samma pulle igen. Fint. Ja, försiktig där så du inte... Eller ska. Jag Jävel, hittar ju för fan inte. vad ont han gjorde. 17 miljoner. Ja. Jävel, vad ont han gjorde. Här. A willing sacrifice has been prepared. Det är bättre att ta det så. Så som man gjorde nu, eller hur? Vadå? Alltså, LD kom förut, han bara köttade ju här och folk drog aggro och alltihop. Alltså, dela på packet i två. Det är lätt att hamna efter och... Så om man wipar och så ska man försöka tajma ändå. Då måste man göra crazy grejer. Min Wake of Ashes. Ibland så plockar den där. Är det på grund av min stick som gör det, eller vet du det? Tror det. Mycket stick då. Kritt är bra. Jag kommer att targeta en adda då. Ja. Jag kan ratta. MSR.
Hur är det DPS-bossarna? Ja. My ancestors Är du på boss eller är du på att... Att. Men han hade lite HP på bossen så jag swappade. my ancestors Du vill inte ens hjälpa och hela. Ja. a willing sacrifice Och första gången när jag var här, jag tyckte den här banan var så röd. Jag fattade inte vart du skulle och grejer. Nej, jag tappade också bort mig första gången. Jag var här. Man kan det nästan utan till. Ja. Jag tyckte att jag hade olika vad heter det? Routes Det var nog hela säkert tiden, så. men
När sniglarna kom till. Ja. Krabbor. My Ja, kanske det var. take it. Aldrig haft här hög DPS. Nej, vi har jävligt högt. Det finns vissa fighter eller stunder där man önskar fan att jag önskar att jag vore range. Det här är en sån gång. Ja, den här är inte rolig som... vad heter det? Melin. Fel va? Ja. Det där med sig. Just det. Jag ställer mig vid bomber här va? Ja. Ställ dig där så han kan dispella dig. Ja, jag gjorde det. Det tog Den, jättelång tid innan Du man inte spelade en ner annan. bomb. Gjorde inte jag det? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte du sån här va? Den vill man dispella så fort som möjligt för att den gör en svin. Om du spelar in så får du se det på videon sen. Jag tyckte jag stod vid en bomb. Ja, jo det gör jag. Men... ja, precis. My answer. Men jag kan ha fel. Jag missar det. Väntar vi om vi kan. Jag hade tur tyckte jag när jag sprang och ställde mig bakom en bomb där. För det var nog jävligt nära.
och pissa Sebbe. Ja. Jag måste gå och pissa. Otroligt. A willing sacrifice has been prepared. Klarade han den för att få 100 kanske? Hallå? A willing sacrifice has been prepared. Soon I shall have the power I BL eller? require. You dare question me? I stood I
jag göra någonting med min bubbla Sebbe? Och gå in i... Nej. Oj, clean.